God morgon och välkomna tillbaks. Idag är det 19 december och jag tänkte att jag typ bara skulle preppa lite vloggar under den här veckan. För den här veckan så är julveckan, det är julafton alldeles strax. Och då tänker jag att vi vloggar på och ser om vi får ihop någonting bra. Så idag har jag inte jättemycket liksom konkreta planer så, men min syrra förlorar imorgon, så att då jävlar. Jag är då hemma nu, så jag har åkt hem, för jag sover ju inte i lägenheten, utan jag sover hos mamma och pappa. För att Rasmus är i Spanien och jag kan inte sova själv. Så jag ska spela in ett samarbete nu till en annan vlogg. Som jag vet inte om den kommer ut eller om den har kommit ut nu. Det får vi se. Men det ska jag göra i alla fall. Och sen tänker jag att jag ska spela in min try... Nej, min fan... Alltså vad säger try-on-haul? Kollektiv-haul. För att jag har samlat på mig några grejer. Eller några massa grejer under några månaders tid. Som jag har köpt i en påse. Som bara står och väntar på att bli uppvisade på YouTube. Och jag har inte använt de här grejerna för att de ligger liksom i en påse. Och det är saker jag verkligen vill använda. Så jag tänker att jag ska köra ihop någon sån haul. För att jag älskar att titta på det. Det är så jävla mysigt. Jag hoppas att ni också gör det. Då blir det lite kontrast också. För att jag är bara vloggar har jag insett på min kanal. Alltså det är det enda jag gör. Men det är det jag tycker är absolut roligast också. Att ni följer med mig i min vardag. Och ser vad jag hittar på och sådär. Och jag tror att ni också uppskattar det. Men det kan ju vara lite kul ibland med lite variation. Så att jag tänker att jag gör det. Sen har jag också en present här. Men jag har även en present som inte har slagits innan. Som är lite mer skojpresent. Och det har jag en grej i bilen och en grej här. Så jag tänker att jag åker hem med det och så är jag inte där. Lyra är ju dock sjuk. Det går ju runt någon jävla smitta nu som man absolut inte vill ha, känner jag. Alltså nej tack. Så att hon är hemma från skolan för att hon är alltså jättehostig. Och jag försöker hålla mig så långt borta från henne som det går. För att jag har inte tid att bli sjuk nu. Alltså det händer inte. Så jag spelar in det här samarbetet. Sen fixar jag mig och så kör jag den här kollektivhalen. Och grejen är att klockan är typ 1 och solen är ju liksom nere vid 3. Så att jag är lite stressad. Men jag får bara rappa på så tror jag att... Det löser sig. Duschen är nu gjord men jag ser att såklart har jag fucking en plupp på mitt batteri på kameran. Så att jag kan ju inte spela in den här jävla kollektivhalen. Så jag får helt enkelt göra det typ i övermorgon. Men det är lite bra att den hade så lite procent. För att jag måste ändå skriva ner vad allting kostade. För jag vill säga liksom pris och allting. Så att hela köret blir mer, ni vet, så som det var back in the days. Så jag kommer ta fram den här påsen och fota av alla grejer. Och sen när jag kommer hem... Alltså gud, jag säger hem hela tiden. Jag bara, det här är hemma och där borta är hemma. Men ni fattar vad jag menar. Då ska jag sätta mig ner och kolla upp pris på allting och skriva ner det. Och jag vet inte varför jag är en person som gillar att skriva grejer på block och inte i anteckningar. När jag ska skriva ner saker till jobb och sådär, då vill jag alltid skriva ner ett block. För att jag vet typ inte, jag känner mig mer motiverad. Jag vet inte, det är så jävla konstigt. Det var samma när jag gick i skolan. Då ville jag inte heller skriva anteckningar på datorn. Utan jag ville skriva det för hand för att det blev liksom ordentligt då. Eller jag vet inte... Är det bara jag? Men jag drar fram den här påsen nu i alla fall så fort jag av allting så att jag kommer ihåg vad det var. Sen åker jag hem och gör min lilla lista och sen i övermorgon så tänker jag att jag spelar in den här kollektivhalen. Och då kanske jag även får med en till video på tråden. För att jag åker ju iväg under typ ja, 2 veckor och då vill jag ändå lägga ut videos medan jag är borta. Och då tänker jag att jag kanske ska bunkra upp med lite olika typer av videos. Jag ska inte spoila för mycket, men jag har mina planer i alla fall. Men det är då den 19 december, vilket betyder att man får öppna julkalendern idag. Och by the way är jag så sjukt, alltså nöjd över årets julkalender som går på tv. Jag tycker den är jättebra. Så bra gjort. Så vi ska se vart 19 är. Ja, då ser man inte det. Jo, där! Okej, aj, vad fan händer nu? Den här väger ju alltså 0 gram. Ah, okej. Här har vi dagens fångst. Så nu börjar det faktiskt närma sig mot sitt slut på den här lilla julkalendern. Så vi får helt enkelt se vad som väntar. Men jag ska åka hem nu, sätter kameran på laddning så att jag kan fortsätta den här vloggen. Och sen letar jag upp priserna på alla grejer. Så får ni även träffa familjen för att det har jag faktiskt inte vloggat. Se vad de tycker om att jag bor där. Tog med mig lite grejer hemifrån. Jag tog ut med mitt smink och sen Elviras presenter. Men det var ju lite grejer som inte var inslagna. Och jag hade ju bara tänkt ge det här på skoj då. För vi körde julklappsspelet och då fick jag min egna. Man bara, var roligt. Och då var den här och Elvira ska ju, eller hon har ju köpt epa. Eller traktor, jag vet inte vad det är. Någonting, jag säger epa för det är lättare, alla fattar då. Så att jag tänker att jag ger den här. Och sen blir hon ju byxmyndig så blir 15.
Och då gör jag de här och det är också bara så här, alltså det är typ skämt. Men det blir skitkul, det blir något gott skratt tror jag. Så att de här ska jag slå in. Sen hade jag även den här och det är ju liksom en champagne tvättgrej. Och det kan också bli lite spännande tänkte jag att få den i hennes ålder. Det är lite spännande med sånt då. Så jag tar med den in och slår in den också. Vi sätter kameran på laddning för den kommer dö vilken sekund som helst. Sen kan jag se runt lite hur det ser ut här i mitt rum. Tänkte även att medan den är på laddning så redigerar jag. Och sen påbörjar jag mitt lilla kollektiv halletande. Kameran har laddat, jag har gjort min lilla lapp. Jag kan visa den sen. Och jag har även redigerat och fixat ett samarbete. Så att allt är checkat på dagens lista. Nu måste jag tillbaka till lägenheten. För att jag har tydligen glömt min datorladdare. Jag var 100 på att jag var med den. Så att jag vet inte. Om den inte är i lägenheten så har jag lagt den någonstans här. Men jag har verkligen letat alltså, i hela mitt rum. Och det är knappt några grejer så att man ser allt. Och jag för mig att jag såg den igår när vi kollade på finalen. Att den är kvar där. Bara att jag har glömt den. Jag vet inte. Alltså, jag orkar inte med mig själv. Och sen tänker jag att jag ska göra någon sen lunch med det när jag kommer tillbaka. För att jag måste ladda datorn och jobba lite. Och det är redan mörkt. Men vad kul. Och klockan är 3. Man känner sig lite skadad efter att ha bott på ett annat ställe. För där behöver man p-skiva var fjärde timme. Och här behöver man inte det. Så jag tänker alltid bara gud p-skivan. Sen bara nej det är ju ingen. Klockan är by the way 3:30. Och sen när jag kommer hem ska jag även slå in presenter. Som jag visade. Så har jag det klart också. Och även skrivit ett litet kort till Elvira. Jag är även med på en till födelsedagspresent. Och det är min mamma och Amanda. Elvira ska få en ny telefon. Det är iPhone 12 hon ska få. Så att jag är med på den också. Och hon ska även göra AM imorgon. Och det gjorde jag också på min 15-årsdag. Men jag kuggade ju. Så det var ju himla kul. Jag grät hela min 15-årsdag. Man bara, ja, vad bra. Men jag är skitnervös för hennes skull. För att, ja för fan, jag vet hur ledsen jag blev. Och jag vill verkligen att hon ska klara det. Så att hon får en bra födelse. Men jag tror att hon har pluggat jävligt mycket. Det gjorde jag också i och för sig. Men ja. AM gick ju inte min väg, men B-körkortet, då klarar jag första. Man bara, var bra. AM klarar jag på tredje. Så det var ett helvete, men om man inte ger upp så går allting. Håll tummarna nu, annars vet jag inte vad fan jag har gjort av det, alltså. Nej. Vad fan har jag lagt den? Alltså, säg inte att jag åkte lite onådan, jag orkar inte det. Ja, den är inte här i alla fall där den har varit. Så, det var ju kul. Inte alls. Alltså jag orkar inte. Och by the way, jag har haft lite fransar nu på senaste. Men nu har jag ju inga kvar. Och det är jättekonstigt att se mig själv så här. Det var alltså så länge sedan jag ser som en bebis. Alltså typ 50 år yngre. Nyfödd för fan. Alltså så konstigt. Men det är också en vanlig grej. Det är samma med naglar. Jag är ju alltså... Att vänja sig med naglar är svårt. Men det är lika svårt att vänja bort sina naglar sen igen. Om ni fattar vad jag menar. Så att alltså nu när jag håller på och liksom grejer och sådär. Då är det känns så jävla äckligt bara. Och jag kan ju inte stava. Alltså på telefonen det går inte. Jag skriver ett ord och något helt annat skrivs ner. Jag bara jaha. Men ja. Jag har alltså inte laddat den här. Fuck. Ja, alltså den var inte på mitt rum. Det där var mitt sista tålamod. Alltså jag orkar inte. Ja, det är bara vända hem då. Nu är jag irriterad kan jag lova. Jag ska upp och kolla sen men jag vill inte ens veta om den ligger där uppe eller inte. Antagligen gör den det och den ligger antagligen mitt framför mitt ansikte. Men jag ska lite samma kronor med falukorv. Det här är på riktigt det godaste jag vet. Alltså, Jag la ju min dator i den här när jag åkte hemifrån. Och det var även här laddarjäveln låg. Så jag är jävligt glad att den faktiskt låg där. Jag vet inte vad jag hade gjort annars. Men ja, så dum jag är. Jag orkar inte ens. Jag har en liten kompis som har joinat mig. Hon har varit med mig varje dag. Så jag kom hit. Jag tror hon tycker om att jag är här och hälsar på. Hon står utanför dörren och så woofar hon. När hon vill in. Släppa in henne och så är hon här hela kvällen. Men jag sov ju med stängd dörr och jag vaknade inte så lätt på natten. Så om hon skulle vilja gå ut och kissa då hade inte jag vaknat. Så då bär jag ut henne till mamma och pappa. Så hon sover där. Väldigt, väldigt skönt att jag hittade min laddare. Alltså nu kan jag andas ut. Och rummet då? Det här är Elviras gamla säng som de nu har ställt in här för att jag ska sova här. Och de har bäddat så fint. Sen är jag kvar min sminkspegel. Den här saknar jag jättemycket. Alltså det här ljuset. Åh, jag vill verkligen ha en sminkspegel i min lägenhet. Men det får typ inte plats. Här har vi lite grejer som bara står på kanten. Den har jag stått där förut. Och så här ser det ut. Det är ingen som bor här längre, det märks. För det är extremt lite grejer. Alltså, jag har så mycket saker som har varit här inne. Att det är helt jävla stört. Jag fyller liksom en hel lägenhet med mitt lilla rum. Man bara, vad bra. Jag har typ inte behövt köpa någonting. Alltså inredningsmässigt. Jag har bara köpt liksom möbler. Så nice. Men jag ska kolla PH nu tänkte jag. Och gosa lite med den här gulleplutten. Och sen ska jag redigera också tänkte jag. Elvira har typ fått influensan också. Vilket är lite... scary eftersom att jag åker utomlands snart och jag vill inte ha den. För nu har hon haft feber i morse så jag känner bara fuck off. Och här har vi min lilla
lapp som jag har gjort. Och jag har skrivit ner priserna på allt som jag har köpt under de senaste månaderna. Min morbors flickvän har gjort en liten ask med lite julbakelse till oss. Jag ska visa sen där nere. Alltså det är helt sjukt, hon är så duktig. Men det var även hallongrotto med. Så jag ska ge det ett smakprov. Jag har även redigerat hela den här vloggen. Jag har ingenting bättre för mig om dagarna just nu. Mm, wow. Vad god den var. Oh my god. Då vet man vem som kommer äta upp de här. Jo, men det är jag. Helvete vad gott det var. Jag har gjort lite, gud, living on the edge. Kvällskök, och det är en tonfiskmacka. Så jävla gott. Jag har även målat mina naglar. Och det här känns så fucking konstigt. Alltså, ser ni hur korta de är? Det är helt sjukt. Men blåa blev de. Har även målat mina tånaglar vinröda. Så jag ska säga godnatt nu till vloggen. För det är snart läggdags. Kommer som sagt vlogga imorgon. Jag har inte ens stått in i deras presenter. Jag har bara suttit och jobbat. Men jag får göra det imorgon, tänker jag. Jag har ju en present som är inslagen. Så vi ska upp typ vid 9 och sjunga för henne. Och sen vet jag inte riktigt när hon har sitt AM. Men på eftermiddagen, förmiddagen någonstans där. Sen kommer Amanda och Olle antagligen hit. Och så ska vi alla fyra. Och jag tänker att jag ger min present då. Lite senare, och inte på morgonen. Utan jag gör det lite senare. Men jag hoppas att ni tyckte om vloggen i alla fall. Än så länge jag inte blir sjuk. Vi får se om det håller i sig eller om man blir sjuk. Men nu ska jag äta den här mackan och titta på någonting. Jag har ingen serie att kolla på, så jag får leta upp någon, tänker jag, som ser intressant ut. Jag har kollat på allt, känns det som typ går att titta på. Men jag letar upp någonting bra, och så får jag se om jag hittar något. Antagligen kommer jag bara sitta och kolla på YouTube, men ja, vi får se. God natt i alla fall, hoppas att ni har haft en superbra dag.